Something is happening here, and I do know what it is. Alla snackar Dylan, och alla lyssnar på Vi snackar Dylan. Och gör du inte ännu, bara googla så hittar du Vi snackar Dylan. Vi besöker, försöker, undersöker, överstökar, överkrökar, överdriver och förivrar oss. Uppifrån, nerifrån, från vänster och höger. Och vilka gäster. Lars Laraholmans blyga läppar, Lennart Bajdoff Eriksson, Isabella Labella Lundgren, Mikael Hula Bandola Vie, Elin Darlin Hall, Björn Atsud Valde, Fredrik Filip Wikingsson. Ja, det bara fortsätter. Associationer, reklamationer, explosioner i miljoner, vi missar inga toner. En låt i taget, eller två, vi bara går på, ständigt på tå. Hard Rain, No Limit, Love Minus Zero, Visions of Johanna, Nettie Moore and more and more. It's not all over now, baby blue, just for a sweetheart like you. Så gott folk, ratta in raketen i etern mot Vi snackar Dylan. Och du kommer att bli klokare och garanterat total förvirrad.